Men ibland måste man lösa problemen, världens problem, med lite humor istället. För alla måste vara glada när man tänker på lösningarna. Det är inte tro på det som reklambudskap och sånt säger till dig. Utan att faktiskt se att du är dig själv och du är liksom skitbra som du är. Det är bara genom att göra saker som det kommer att ändra på sig.